Linus Turnblad, som är för detta höjdhoppare, han beskrev ju sin starka historia. Och vi kan väl bara säga några siffror. här Stefan. 32 000 personer blir varje år sjukskrivna efter den här diagnosen utbrändhet, utmattningssyndrom. Och det är, ökar med 70 procent. låter ju ja. inte klokt! Per år. Nej, det, är, det är helt extremt och därför har ju faktiskt... Eh, Under fyra ja, år ska vi säga har det ja, ökat med ja, 70 och så är vi det är Därför har ju Arbetsmiljöverket, vilket är en väldigt viktig sak som har hänt i år, från den här 1 januari så har man tydliggjort faktiskt lagar, som säger, och förordningar som ger... Eh, ...reglerna som... för hur arbetsgivaren ska hjälpa till, för ja. det är ju väldigt mycket det liv vi har, det arbetsliv vi har som har orsakarna utskrivning. Och då kan Vi bara vi säga det igen, att från 1 mars så skärps... De, alltså det finns lagar, men nu skärps ja, föreskrifterna nu, och reglerna. De är tydliggjorda. De är tydliggjorda. Men du, du måste reagera på den här väldigt starka berättelsen. Och som man känner i hjärtat verkligen med ja, Linus visst. beskrivning av hur det gick till. Vad, vad, vad tänker du? Du är också idrottsläkare. Ja, jag, jag själv var idrottsman, så jag vet precis de sakerna. Besvikelserna, och sen att få lägga av i förtid, man har den kapaciteten. Det är jättetufft och det grubblar man på. Så det är tufft en sak, Men jag känner igen det här, för jag har haft hand en hel del på den nivån också. Som har upplevt precis samma sak. Och de som, det är ju typiskt att en idrottsperson är verkligen utsatt i den här situationen. och Det är ju såna som inte känner efter i tid och kan inte göra det alla gånger, för då kommer man inte dit man kommer. Men man bör vara det. Men det som också man reagerar på, och som jag känner till det är att idrottsrörelsen plötsligt bara lämnar mm. personer har inte kunskap. inom och vet inte om man ska göra, då liksom tittar man ett annat håll och så släpper man de här personerna. vilket jag tycker är, förfärligt. är, är, är förfärligt. De har börjat öppna, faktiskt, en, en försök att hitta ett sätt att hjälpa men det är snarast efter karriären. Om man tittar på vad Linus berättade för mig tidigare att han äter och har gjort i, under fyra år, antidepressiva... Mediciner. mediciner och och det är en sak man gör för att få upp liksom, serotoninet? Ja. eller vad är det man Ja, försöker? det är ju en del i det. här det är så att Utmattningssyndrom, som man vill kalla det för nu... Utbrändhet tycker man är felaktigt. och Det tycker jag är bra att man lite tar bort den för Utbrändhet uppfattar man ju som att då är det kört. de har mm. brunnit upp, de har mm. inte chans att alltså komma tillbaka. Det man vet idag alla kan komma tillbaka. Det är bara det att det tar tid, mer tid än man kunnat tänka sig. och det ska man komma ihåg. Linus berättar ju så tydligt att varje gång man tar ett steg framåt för mycket så får man så betala får man för det. Betala. Men du, vad är det, Innan vi går in på vad som händer i kroppen vad är bästa sättet att komma tillbaka? Ja, alltså, det bästa sättet att komma tillbaka är att faktiskt tvärtom, se besvären i tid. och Har man en gång drabbats av det här så måste man lära sig när man går över stegen. Man måste lära sig strukturen och var går gränsen för mig och i tid stoppa. För att Man ska lära sig de här typiska symptomen. Vad är det som är på gång nu när man börjar hamna i den här situationen? Och Det man behöver man hjälp sig för, för att lära och identifiera. Ja, det behöver Man, hjälpa ja, vem, för. man KBT, klarar inte det inte Det I KBT-terapi brukar man använda ja. antidepressiva... Ja, antidepressiva är en slags stöd i början ofta. Mm. för att man i 50 vill säga hälften av de som drabbas av det här, är, blir deprimerade. Och det är det, det här jag saker. ligger i sängen och kunde ja, bara inte komma upp. Det, det är egentligen en del i hela, hela syndromet. Man kan inte skilja det ena och det andra. De går i varandra. För Det är väldigt mycket psykiskt där. för Det, kommer, det, hänger ju, det är ju inte kroppslig trötthet man har, utan det är en slags psykisk trötthet. Att En person som Linus till exempel, han är ju toppidrottsman, mm. och så plötsligt så orkar inte han gå ur sängen. Mm. Det säger sig självt att så snabbt går det inte det här. utan Det, händer, det sitter i, mm. i hjärnan. Kan du förklara lite grann, vad är det som händer i hjärnan och kroppen? Ja, Väldigt kort. Man vet inte allting av det här det gör ju att det gör att blir svårt att hitta. Men nu börjar det bli mer och mer forskat på vilket är spännande och bra. Vilket kommer på till. Och det som händer är att vilket Man ligger under konstant stress. Och Det mår väldigt många bra Det blir en sån här, Man känner sig hög på det. Det är typiskt idrottsmän, prestationspersoner, som gör det. och mår bra det. Men bra det. Då ligger man på med på slag, Men sen finns det också ett kortison på slag som kommer av Det här. Och det är ju det här fly och systemet mm. Problemet är att när här ligger på hela tiden det är som att plötsligt så duschar man centrala delar av hjärnan med kortison och kroppen i sig även binjurarna som ska producera. Och det här skapar faktiskt en situation bland annat så att reptilhjärnan som man heter amygdala som är min central som har med känslor det här väldigt primitiva saker som typ att man blir ilsken, man blir arg, man blir och så vidare. Det krymper har man till och med sett nu. Det och det du säger egentligen är: problemet är att man tål stress men man ligger på konstant stress ja, man går som på, gör att man, precis. Det här händer. Stress är bra för kroppen, mm. men inte hela tiden. Nej. Det är det som är problemet. Och då krymper den här biten, och plötsligt minskåligheten och då blir det här som ett moment 22. Och sen dessutom, vilket är fascinerande som man vet nu på slutet är att man stänger av. Delar av frontalloben som det heter, där man det är logiska tänkandet. Det vill säga, man är väldigt uppenbar. Man vet om vad som händer, men man kan inte analysera och förstå riktigt vad det är. Och det är därför det är så svårt att bryta det här mönstret. Mm. Vilket det också gör. Och det, är det här tror jag är väldigt viktig kunskap i det att, trots att du ser det här framför. Dig, kan du inte göra någonting åt, utan bara gå rakt ner i botten. Och det är där man behöver hjälp att försöka det är där man identifiera, identifiera upp det och sortera. stanna upp. Men du, för det är ju då, vi kan titta på en bild som alla säkert känner igen. Kontorslandskap, som är något nytt. Från början hade ju var och en ett rum. Ja. Och sen gick vi in, av ekonomiska skäl. säkert. Det här är ju kontorslandskap som vi alla jobbar i nu för tiden. Och det här har Man har mer och mer börjat se att det här är inte är bra för många människor. Man blir ständigt störd, man hinner aldrig slutföra en arbetsuppgift ja, ja, och det är nej, ett alltså väldigt här högt är... tempo och nivå, Jag ljudmål. skulle jag säga det här är en, en galen idé från början och jag, jag skulle aldrig kunna jobba, jag kan inte jobba i sådana här situationer. Mm. Mer än om jag står på en akutmottagning och sånt där då det händer. Men att sätta sig ner och tänka efter i lugn och det rotet, kan man inte göra den där. Man blir störd hela tiden och eh, nu vet man att det där är ingen bra arbetsmiljö. Ligger då, är det samma effekt då att man ligger på för hög stressnivå som gör att det produceras gottison. Ja det blir ju så för att du bland annat är det ju så i den här miljön lite speciellt också för att du i den här situationen blir hela tiden störd, du får börja om från början för det händer saker ja, och, och du tittar kroppen, människan är ju sån och det är det man mer är mindre en del är jätteduktiga på att fokusera mm. i. men de som är den här Personer som vill vara med överallt och faktiskt ofta är känsliga för det här. De som har prestationsångest, de vill vara med, de vill synas. och så vidare, De är extra känsliga. för Det det är en katastrof att jobba i en sån Det miljö. finns ju saker som man vet också idag... naturen Vi har ju nu försökt att ta in naturen i studion. här, Vi har fått hjälp med blommor från, eh, från ja, Ulriksdals slottsträdgårdar. Det här är ju någonting man vet hjälper människor. Det är nästan primitiva vi behöver återvända till. Ja, Det, det, det som skadas, egentligen, som påverkas, är, typiskt. Det är som vi säger, reptilhjärnan. Och så vidare. Och nu kommer de här, som är kanske rätt logiskt, men väldigt tydligt. Det är att bästa rehabiliteringen som man kan göra det är att man går ut i naturen mm. och rör på sig. Röra på sig det är primära saker som man måste göra. Det ingår i behandlingen. av så och Röra på utmatt, sig kan vara en enkel, långsam promenad. Det är långsam promenad. Och det på man orkar inget och annat. Och på man på innes, han orkar inte röra på sig. Nej. Man ska gå promenad med hunden, helst. och man ska göra det i naturen. Naturen har någonting som är primärt för människan, som vi har glömt bort. och man vet bland annat att De som bor i stadsmiljö de har en ökad vulnerabilitet, det vill säger känslighet för att drabbas av det här. vilket är jättefascinerande. Mm. Det vill säga Naturen i sig är läkande. och Det är antagligen intrycken, lugnet, ljudet, alla de här grejerna. Och nu har man visat att personer som då går ut i, i naturen håller sig och rör på sig har en snabbare återhämtning efter sådana här situationer och det tycker jag är jätteviktigt. Kortisolproduktionen, Kortisolproduktionen går ner. minskar alla stresshormoner går ner på ett helt annat sätt. Du, men det är också sånt där som vi har pratat om här tidigare men det tål att uppmärksammas appar, mindfulness-app ja. av olika slag finns det. De är gratis kan jag säga till er där hemma. Prova, man kan prova en minut. Jag... Tycker ja, jag jag att tycker att det har stor inverkan. Har du provat? Ja, jag har faktiskt lyssnat på dem, Men jag har försökt mina egna varianter. Jag är envis. Jag försöker utveckla mina egna varianter. Jag borde faktiskt borde jag vara bättre på det. Men... För ni, det var ju så att vi mätte ju mig här en ja. gång. När jag gick in i meditation i några minuter mm. under reklambreket. Och man såg att allting bara lugnade ner sig i mitt ja. system. det är ju på fem minuter. fascinerande. Och det jag brukar säga då, för de flesta som drabbas av det här. Det är ju perfektionister. Arbetsnarkomaner de har inte tid, de ligger i den och man ser liksom inte det här problemet. Men då, säger, då kan man säga så här. Det här tar en minut. Gör det fem gånger, fyra gånger om dagen på arbetet. Och Det har visat sig att det hjälper och totalt stoppa bort det här. och det är ju fantastiskt. Qigong är faktiskt där man har visat vetenskapligt mest effekt på det här. Det mm. är väldigt långsamma rörelser. Man är i sig själv. Och, det är många som men det är, det är lite hjälpta, men att gå ut i naturen och, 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 och promenera... Och det, det är också en sån här reflektion i dagens samhälle. Vad gör Vi Vi går till gymmet när vi ska träna. Och det kan man ju faktiskt tänka efter då lite. Grann. Ja, men hallå, när man är grann. I den situationen kanske man inte ska gå till gymmet, man kanske ska ta sig ut i naturen. En, en och träna. Och träna. du, Chefer är viktiga personer, för de kan då tala om de kan, vad de gör eller hur de beter sig får också effekt på människor. Ja, jag skulle vilja säga att de flesta som drabbas av det här... så, så ligger ansvaret hos, kanske inte chefen, men organisationen. System, det, det system man har. För att Har man en otydlig chef och de inte är klara riktlinjer, då är man lost. Framförallt om man hamnar i den situationen att man får ett så kallat eget ansvar. det vill säga om man ska Ja, vad är mina gränser? Man mm. hittar inte gränserna. Man måste hitta gränserna. Man måste veta att där är jag stopp. Mm. Och så är, världen är ju, det är ju så det ligger till i arbetslivet idag. Vi får oändliga uppdrag. Och var ska jag dra gränsen? Och de som hamnar med jobben, de är ju faktiskt så här att... Jag menar, jag vill prestera och det är ofta personer som har kanske dålig självkänsla eller tvärtom väldigt hög känsla jag vill visa. Då. De drabbas ju av det här, för man vill ju visa.